4 13 på ett gym kan man välja mellan två kostnadsalternativ. Som ni ser, alternativ 1 månadskort för 300 kronor och 25 kronor per träningstillfälle. Alternativ 2 är kronor per 65 kronor per träningstillfälle. Hur ska man göra då? Ja, den här ger oss kostnaden, är lika med 300 som är fast kostnad och sen 25 som är rörlig kostnad. Den andra har de bara rörlig kostnad. Ni kan skriva kostnaden för alternativ 1 och kostnaden för alternativ 2. Så har jag 65. Det är bara rörlig kostnaden, inte ränta. Ska vi titta på A? Vad är frågan? Skriv en formel för månadskostnaden med alternativ 1 respektive alternativ 2. Det har vi gjort redan. B. Hur många gånger ska man träna per månad för att tjäna på att köpa ett månadskort? Lös uppgiften med olikheten. Det ska vara 300. Ja, där var 25x. Det ska vara mindre. Det skulle kosta mindre än 65x. Då har vi, den här är mindre. Så ska vi göra den till 0. 25x, båda led. Så tror vi här är 25x, båda led. Så har vi 300. Är mindre än, vad blir det? 40. 40x är det ju. Och om vi dividerar båda led med 40. Så har vi. X är större än 30, 15, 7,5. Och det ska vara större än 7,5. Det är 30. Det blir därmed 4. Vad blir det då? 28. Så det är 7. Och det är 2. Ja. 7,5. Så det ska vara större än 7,5. Och det kan man börja med 8.